Hej och välkomna till första resevloggen, ja, backpackingvloggen, episod 3, eller vad säger jag, season 3. Alltså redan season 3. Så tredje året i rad åker jag nu och Linnea. Vi ska åka till Thailand, som ni vet, som jag har sagt i förra vloggen. Och jag känner bara, jag behövde börja vloggen nu. För jag vet inte hur jag kommer må imorgon bitti. Så jag börjar nu. Jag har packat, as you guys can see here. I have also cleaned the apartment a little bit like this. Like so, like that. Alltså jag har resfeber, hörni. Jag har ångest, helt ärligt. Alltså jag fattar inte varför. Jag känner bara, jag är liksom, jag känner så här, ut igen. Alltså vad fan. Alltså så känner jag. Men det kommer bli skitnice. Och jag pratade med Lidia om det också. Hon bara, jag känner också så. Det gick så fort, den här resan. Vi bara bokade den för typ en månad sen. Eller inte ens det typ. Jo, ja, det var typ en månad. Alltså det var så sjukt. Och så bara, nu är dagen här. Och den här veckan gick så fort. Och så bara, då lämnar vi imorgon. Alltså så sjukt. Man kommit, alltså. Man kommittar sig liksom till en månad. Det är bara, och det är ju absolut lite ångest att liksom bege sig igen, om ni förstår. Men när man är där, då mår man så bra. Och jag har fått mens idag, jadi jadi jadi. Så att ja, ni får följa med helt enkelt. Flyg imorgon då, det blir ju trevligt. Yeha! En konung. En konung och dess rike ska åka till Thailandet. Nej, gå och lägg dig. Eller vi har checkat in. Ja, vi ska bara bag off. Ja. Jag är så jävla taggad nu, känner jag. Jag är taggad på köttbullar. Ska vi äta innan flyget? Jag vet inte. Kanske. Ja, men jo typ. För det är typ jobbigt att sitta och så här på flyget. Det går så här. Det är så otroligt. Om nej, Linnea har skavsår också för att nya skor. Det är inte bra. Nej. Nej, men. The way now. Vi har gått igenom säkerhetskontrollen och alltså det är helt sjukt. De har ju, alltså man behöver inte ens ta ut, man behöver inte ta ut elektronik eller någonting. Eller vätska. Lägg eller så här. Man behöver lägga på allting, de bara lägger bara på det. Ja. Wow, wow. Ja, det är jävligt bra. Det är skönt, det är så fett. Alltså jag älskar det. Det där var ju skitbra. Ja, vi har det trevligt och kollar på parfymer. Vad är det för låt? Eller vad är det för sound? What the fuck is bro. It? Damn bro. Is it? Hej hej. Hej hej. Förlåt att jag kommer och stör. Nej, det går bra. Hall time. En hall. Jag har gjort det för kameran. Eller i förra vloggen. Hallå. Ja. Det är bara väl ut mat här för mig. Chips. Lite banana. Two bananas. Vidriga. Mm. Det var faktiskt absolut inte riktiga, men. Uff. Bra. Gillar du dem? Ja, jag trodde du köpte de vanliga. Men som du gillar inte lakris. Va? Lakris är den där jag äter. Köpa lite mackie. Fan. Lägger de här i. Ja, det blir så jävla gott. Nej. Sen har jag lite Jungle Roll. Ja. Ingen choklad har man ju. Jo, lite, men det vi delar på. Men. Ja, jo, jag har ju massa choklad. Fan, fortsätt. Nej, men. Det var svårt. Det bara fortsätter. Men det vatten går på sin höjd. Vi har spelat in en massa TikToks och
gjort en what's in my bag på Snapchat. Mm. Man får följa där. Ja, det får man göra om man vill. Väskorna. Vi ska... Connecting flight. Connecting flight. Men gud, för vi ska ju till Chiang Mai. Ja. Norra Thailand. Nu sitter vi och väntar på vårt flyg till Chiang Mai. Det är bara 1,5 timme. Men man får lite minnen när man kommer hit till Bangkok. För just här där vi är just nu. Alltså här, liksom den här... Ja, ni ser. Här var ju när vi åkte hem. Och då kände man så mycket känslor. När vi satt här. Jag minns dock inte. Man ville väl bara hem då. Men det var ju, nej, men det var ju så här pirrigt. Det var ju som julafton, ja, bara, oh my god, vi ska komma hem. Ja, exakt. Alltså det var ju skit. Vi satt ju här, satt vi väl. Ja, men vi satt här, ja. Och vi satt där. Exakt. Ja, ja, just det. Det blir, det drar, man dras tillbaks. Våra bagage och jag mår fan bra alltså. Ja, jag mår också bra. Kaffet var bra. Alltså vi fick ju en liten, någon liten grön curry sandwich. Jättegod. Det var gott. Och sen så drack vi en kaffe. Jag drack 3 koppar kaffe och vi drack vin. Alltså så här. Ja, det var en jättetrevlig resa. Ja. Jag mår så bra. Alltså det kanske är det här som är grejen. Vin och kaffe på morgonen bara. Ja. Ja. Men du, det kommer låta några timmar i kameran. Ja, vi får se. Nej, nu har vi inget rum på några timmar. Vi ska sova i, eller vi får näpa lite i någon liten lobby tänker vi. Eller kanske ute vid poolen. Eller vid poolen, ja. Om det finns. Det finns pool. Alltså Chiang Mai, vad kul! Fett fint! Det är liksom vyer, absolut. Okej, vi har satt oss nu, eller vi har kommit fram till hotellet och ja, det verkar nice. Vi kommer få checka in om 1,5 timme redan istället för 5 timmar. Alltså så jävla nice. Och så fick vi en liten sån här, en liten vatten. Det är det minsta sugröret jag sett. Det är riktigt trevligt faktiskt. Nej men jävla kärring. Alltså vad ska jag säga, det är fett chill. Man mår inte så jävla dåligt heller. Alltså inte som man hade kunnat må. Ja, nu ska vi bara vänta. Dricka vatten. Gå till... någonstans, kanske. Ja. Vi har kommit fram, eller vad, jag hör den sagt. Alltså jag är borta i huvudet, jag är helt kajko i hjärnan. Vi ska nu dra till ett 7-Eleven och ja, alltså 7-Eleven är ju the place to be in Thailand. Oj, vlogger. Och här är ju, och vi har bytt om också, så att nu har man, ja, det är så skönt. Så nu ska vi checka. Eller, ja, vi ser om det finns även en toast här då. Ja, det vore så att märka här på nice. Så toast, vi måste köpa simkort. Simkort till Linnea. Typ vatten kanske, ja. Så här. Och myggmedel måste vi ha. Så vi inte får dengue mitt på dagen. Och så får vi checka in efter det typ. Ja, hoppas det. Vill jag upp sen. Alltså jag älskar det faktiskt. Det är så lugnt. Hur googlar man det? Allt jag som har gjort det. My little lady. Ja, ja. Det här. Here we have it. Okej,
kroppen mår inte jättebra. Jag har ont i magen, jag känner mig vätskefylld. Vi måste sova, känner jag. Ja. Jag kommer ens kunna somna. Alltså man är också typ pigg. Ah, ja. Vi har köpt lite Pepsi och en liten 7-Eleven toast. Och myggmedel. Där borta. Gud vad trevligt det är. Ja, bra. Och fy fan vad fräscht. Oj vad härligt. Oj oj oj. Wow. Det här blir ju trevligt för oss. Ja, det här var riktigt bra. Ja. Nu blir det dusch i vårt härliga badrum här. Your turn. Alltså det är så skönt. Nu ska vi ta, alltså nu ska jag, vi ta dusch. Eller vad säger jag? Alltså vad är det helt bra? Vi tar dusch. Jag ska duscha, eller Linnea ska duscha, och sen ska vi bara lägga oss i sängen och bara, för man måste, alltså man måste duscha av sig den här äckliga liksom. Jag blir sjösjuk. Ja. Ja, det, och det gungar. Ja, det gungar för både mig och Linnea också, för att man är, ja, det blir så när man inte har sovit. Ja, för att det är flyg. Balansinnet. Men nu ska vi ta lite nap då. Klockan är, vad är klockan här ens? I Thailand? 10.56. Och i Sverige är den typ så här 7 på morgonen. Så att vi är ju väldigt fem. Så vi ska lägga oss och näpa lite helt enkelt. Det blir perfekt för jetlagen. God natt. God natt. Nej men för fan vad obehagligt. Det är som ett ljus runt dig bara. 3 hours later. Okej, hur länge har vi sovit? 14.30. 2 timmar. Ja, 2 timmar. Fan, bara 2 timmar. Ja. Fan, jag känner mig helt... Men jag är så taggad på att vi ska få sova igen snart. Ikväll liksom. Bara... Men så här, nu måste vi berätta här. Nu vaknade upp till att... alltså så här, Linnea har skickat in till... vad heter den? Är det bara vi? Man gör ju aldrig det. Nej, skickar man skickar ju aldrig in stories liksom. Jag har aldrig gjort det. Och jag bara fick feeling när jag satt, för jag tror jag satt på tåget och bara, jag kan lika skriva av mig. Ja. Så, alltså är det bara vi är i den här podden med Mitanja och hennes kompis. Och då har de, då är det Alla hjärtans dag stories. Ja. Och då har de döpt hela avsnittet till Linneas story. Alltså, jag måste bara hitta vart du börjar. Okej. Hur mycket ska du ha med? Nej, men ni får lyssna på resten, men jag vill bara en första reaktion. När jag var 18 år så var jag tillsammans med min lilla ungdomskärlek. Vi hade varit tillsammans i typ 1,5 år. När var andra Alla hjärtans dag kommer krypandes. Så jag löser att min pappas lägenhet är tom. Och jag fixar med lite allt möjligt. Ja, men jag lagar mat. Jag fixar snacks. Köper lite blommor. Ja, jag skulle ljuga om jag sa att jag inte förväntade mig något alls tillbaka. Så blev jag absolut lite fundersam när han kom in i dörren utan någonting alls. Men tänkte ändå då att, äsch, vi ska ha en mysig kväll nu, utan att ha en massa snacks. Ja, timmarna går och han säger till mig att han ska fixa en grej bara. Och att han kommer tillbaka alldeles, alldeles strax. Efter typ en halvtimme, ja, då hör jag honom ropa från mitt sovrum. Och jag kan komma dit. Och jag blir ju såklart pirrig och lite chockad. Ja, vad är det? Ja, resten får ni höra på. Åh, fy fan. Okej, men fy fan vad kul. Nu ska vi, kan lyssna klart. Ja, nu får vi lyssna klart. Vi ska nu, vi har bokat en Bolt som kostade 91 baht. Och vad är det? Typ mindre än 30 spänn. Typ 25 spänn. Till en nattmarknad där vi ska käka mat. Alltså det enda jag vill ha nu är en fried rice with chicken. En coconut shake. Alltså det kommer lägga sig som en fucking... Ja, det kommer vara helt otroligt tror jag. Det kommer lägga sig som en, vad ska man säga? Ett moln. Ja, exakt så. I magen. Exakt så. Det kommer fylla ut vackert och fint. Men sjukt att vi båda sa det. Ja. Och sen massage. Och sen så, ja, om det finns. Vi ska kolla till den här marknaden först och se vad liksom, vad som... Så. Men jag kom på det, jag måste bara berätta det. Alltså när vi satt på planet, då sa jag till Linnea så här: jag har haft en jättebra natt, eller jag har haft det så bra den här resan. För jag har hela resan. Då säger Linnea, hur har du gjort det? Jag bara, va?
Hur har du gjort det? Jag blev så här. Jag bara, har gjort vad då? Pullat hela resan. Alltså jag bara, du sa också för ingenstans. För det jag sa, det var pruttat hela resan. Jag hade bara, alltså jag måste bara, jag har hela resan. Alltså jag menar, jag har liksom, jag har skitit i, jag har släppt om jag behövt. Jag tänkte att du satt med så här vibration på. Nej, det är det sjukaste jag hört. Det är så sjukt. Ja, det blir fascinerande. Ja, nu ska vi käka mat, hoppas vi. Snälla, låt det bli något bra. Ja, det måste det bli. Orkar inte annars. Jag ser gammal ut. Gammal? Ja. För att det inte är crisp? Nej, för att jag har linjer här. Det har väl vi alla. Har du? Det har du inte alls. Serena. Alltså jag, nu, vi tog en massage precis och det är... Vem var? Åh nej. Jag missade. Ja, man är helt... Men det var det värt, en halvtimmes massage. Alltså vi, ja fy fan vad skönt det var. Men jag var inställd på en timme. Alltså jag kollade på klockan och bara, på en timme, ja. Det är en, alltså 40 minuter kvar. Sen bara... Ja. Vi råkade ta en halvtimme istället för en timme. Och hur... Alltså hon gjorde liksom en tops på mig. Den är så gullig där. Ja. Utan en tofs. Alltså den, hon har liksom knutit upp mitt hår. Hello. Home sweet home. Oj, så bra. Godnatt. Vi ses imorgon. Sleep tight, we're gonna sleep like two motherfuckers. Guten Morgen. Så här tysk vloggare. Guten Morgen. Ja, nu blir det frukost, vi har faktiskt frukost här på det här stället vi bor på. Undrar vad det är. Det blir väl bröd och jam som vanligt. Bröd och jam. Bröd och jam. Så får det bli. Alltså, det tror jag. Ja, vad ska vi göra idag? Vi ska promenera har vi tänkt en hel del. Och bara typ utforska Chiang Mai lite grann. För att just nu har vi egentligen bara så här, vi har tagit oss till Chiang Mai och vi har inte jättemycket egentligen att göra här. Vi bara, vi ska chilla, vi ska se Chiang Mai, kolla elefanter på Alla hjärtans dag har vi tänkt. Och sen ska vi då till Khao Sok som är liksom en nationalpark. Och det här gör vi då i samarbete med Kilroy. Och ni vet ju att Kilroy hjälpte oss senast på resan. Alltså, och det är faktiskt helt otroligt vad de har hjälpt oss. Alltså, det är ju ett, ja men ett... En resekompis. En resekompis! En kompis på resan som hjälper till, helt enkelt. Håller koll på allt. De gör faktiskt det. De håller koll på allt. Alltså de, alltså kontakten har varit så smidig med dem och vi liksom, ja, så här. Jag kan helt enkelt klippa in lite hur det såg ut när vi var där och vi fick hjälp av kära Lissi som jobbar där. De bara la upp resan åt oss liksom fullkomligt. Så här kan ni göra, här får ni fritid och göra vad ni vill, här får ni göra så här. Alltså, och här kan ni göra, alltså ja, allting helt enkelt. Killar är verkligen så här. Hade jag aldrig rest själv, eller hade jag varit, alltså faktiskt inte ens nu när jag har rest, så hade jag, alltså jag hade inte ens nu bokat någonting själv. Jag hade bara, alltså jag hade nog sett till att Killar hade hjälpt mig nu också, för att det är så jävla skönt, de fixar allt. Annars måste man ju kolla upp allting själv. Alltså det är ju som att ha någon jätteerfaren med sig hela tiden. Så att jag hade nog absolut bokat med dem nu, men också om jag var typ 18 eller liksom yngre och inte hade rest någon gång. Då hade jag hört av en kille och bara, hjälp mig, det här är vad jag har, vad kan ni göra med det, jag vill åka hit.
och så vidare och så vidare. Och Killer hjälper till med liksom, alltså backpacking, dykning, volontärarbeten, alltså massa såna här grejer. Och det som är grejen, för när vi åkte, nu när vi ville åka till Thailand, så var vi så här, vi vill åka till Thailand, men vi, för vi älskar Thailand, men vi vill inte bara så här ligga på en strand i 2 veckor eller en månad som vi tänkt resa nu då. Och då var det såhär, okej, men Kilroy vet ju allt. Alltså de kan hjälpa oss med allt. Så de, det är därför vi har hört av till dem också. För att de har hjälpt oss nu med den här nationalparken som vi inte visste fanns. Och liksom, ja, vi ska göra dykning med dem. Och det är massa grejer. Så att de har, det finns mer att göra än att bara liksom åka till Thailand och ligga på en strand. Det kan man också göra om man vill. Men om man är lite mer äventyrlig, som vi är. Okej, nu har jag gjort mig snygg på FaceApp. För jag såg att man, Johanna Blad gör ju det hela tiden. Jag bara, nej, så skit om man kan manipulera bilder. Ja. Har du säkert gjort en fulare eller? Lite så här. Nej, jag har gjort en snyggare jobb. Jag hade först tänkt faktiskt göra det fulare. Ja, men det är faktiskt sjukt vad snygg jag blev. Okej, här är jag innan. Efter. Ja, okej. Det blev så chock bara i början. Eller det blev så himla... Men vet du vad som också blir chock? Om jag tar, om man ser den här nu ett tag. Ja, nu blir det ju snyggt. Nu är det snyggt. Ja. Och sen bara... Time will heal me. Vad sa du? Jag har glömt lukten alltså. Alltså ni är inte live eller något. Så jag skulle kolla. Det där kan jag klippa bort. Jag vet. Exakt. Nu har vi varit och bokat en liten trip. Vi ska kolla hur myggspray hela. Bamboo rafting. Man sitter på en liten bamboopinne. Åker runt i någonting. Och sen också ska vi kolla på elefanter. Och det är no worries, ni kan vara lugna. Men alltså fy fan vad det kommer myggmedel. Men det är liksom jättefina sen, vad säger man? Alltså de blir så här care center. Ja, det är inget ridande och sånt där. Det är bra. Så alltså, det ska vi göra imorgon, det har vi bokat. Men nu idag så ska vi, jag vet inte, vi ska bara gå runt i, vi ska gå till något tempel. Just det, kläder, vi ska gå på tempel. Man får inte visa, ni vet, eller ben tror jag. Eller jo, eller? Ben. Om vi ska vara med oss. Det är ju frågan då. Kan inte de bara ha en filt man kan få låna? De måste ta, alltså då, vi är turister. Man mår skit i värmen. Ja, det måste vara bra. Så vi ska gå runt lite idag. Vi ska gå en halvtimme till något ställe. Någon marknad. Jada, jada, jada. Ni får följa med. Eftersom att jag och Linnea är två slynor så får inte vi komma in... De sa det nu att for men it's okay. Women no. Jaha. Slynor är vi! Ja. Ja, men vi har på oss för slyniga kläder. Man får inte ha linne och man får inte ha shorts för att ta sig in på templet. Det går inte. Jag känner bara, alltså tempel, tempel. Alltså, jag har varit på många tempel. I have seen a temple before. Yeah. Oj. Och också när vi var på tempel i Bangkok, då mådde vi skit. För vi hade så mycket kläder på oss. Kommer du ihåg det? Ja, vi ska bara promenera nu och bara se vad... Att livet tar oss helt enkelt. Och inte är det till ett tempel i alla fall. Där ser ni henne slynan. Slynisen. Verkligen inga kläder alls. Man får inte visa knän. Man får inte visa mage, absolut inte. Och ingen linne. Den är så grön. Oj. Nej. Ingen god. Nej. Alltså det var inte jättehemskt, men det var inte liksom wow. Nej. Jag står och daglar i. Thank you.
som heter Khao Soi. Mm. Eller? Ja, jag blev inspirerad av Michelle Desmond, som har varit i Thailand nu. Och det här är tydligen en maträtt som bara finns i norra Thailand. Fast hon var ju i... Ja, men det kanske är härifrån typ. Är det starkt eller? Jag vet inte, jag har inte smakat. A little. Det var bra. Ja. Absolut gott. Ja, det var ju gott. Mm. Patinka! Jag mår alltid lite dåligt av mig. Det tog man inte. Så det blir så här. Tog man inte ens alltså, hela tiden. Nej. Jag bara... Vi... jag redigerar lite nu, tänkte vi. Vi ser nu, tänkte det. Det där hade kunnat komma med. Det där hade bara kunnat. Ja, det där hade kunnat. Ja. Ja. Vi sitter och redigerar lite. Och, eller jag sitter och redigerar. Och båda har lagt en varsin korv. Riktigt korv var det. Nu är det bra. Vi har dem här. Jättebra. Ja, just det. Vi har suttit och redigerat i typ, alltså typ 4 timmar eller? 3-4 timmar. Ja, snart. Så att nu är man helt slut. Ja, nu är man så himla hungrig också. Så nu ska vi käka mat. På närmaste stället bara. Vi bara tog på någonting och så får det bli liksom whatever. Vad heter det? The Good Kitchen. Good Kitchen, var fan ligger det då? Jag tror att det låg ut förbi 7-Eleven, du vet. Jag känner, alltså jag bara hör de här ljuden som jag har hört i flera timmar nu, för fan i huvudet. Vilka ljud? Alltså alla... Ja, Linnea har letat musik. Alltså i 4 timmar. Det, alltså det är fan för jävligt att leta musik till vloggar, det är helt sjukt. Det slut blir man helt konstig. Ja. Vi sitter på It's Good Food. Nej, It's Good Kitchen. Vi är så trötta och hungriga. Ja, men det ska bli nice. Och vi har tindrat som galningar. Du skriver. Ja. Kolla, jag kan bli så här röd om jag vill så här. Den där åtan. Åh, oh, fy fan! Som en hård. Jag blir åtrolig verkligen. Här. Oj! Nu, det här var inte dumt. Nej, bra. Fy fan vad gott det var. Tack för idag, tack för den här vloggen hörni. Det var allt för idag. Vi ses igen i nästa. Ja, imorgon ska vi på Elephant Bamboo. Blablabla. Så häng med på det imorgon, eller ja, nästa vlogg när ni ser det här. Och ja, vi åt en riktigt god måltid. Yo yo. Tack för att ni har kollat. Vi hörs igen nästa. We love you guys. Mwah. Hej då. Jättebra. Tack.